nyförvärv som har varit efterfrågad på spelarmarknaden och som nu väljer att spela i Mörrum. Det är en back. Det är en kille som har varit rätt så dominant i sin klubb under de föregående säsongerna, kan jag tycka. Vi har sett många matcher med han. Han har spelat i samma serie där vi häskar i. Det är en back. Och Martin, kan vi gå in lite mer närmare på vem det är vi har plockat hit här? Ja, det här är en kille som vi har efterfrågat. Den spelartypen som den här killen står för, det är precis det vi önskar. Han är född 95, han kommer senast från Tyringe och det är en väldigt intressant, rörlig och spännande back. Och han heter Andreas Arnapp. Melin. Arnapp tar puck, Arnapp har med sig Horvath, Kurt i mitten. Horvath får puck. Horvath försöker gå emellan, lyckas sig rätt så bra med det. Och mål! Som en blixt från klar himmel kommer 1-1. Stångasson utlöser stående för trippning. Horvath. Eller Ligen ska det sägas. Arnapp. Horvath lägger in på mål. Horvath. Det kan gå förbi. Arnapp. Och mål! Två lägen mer eller mindre i en period där Mörrum har varit klart dominant. Jag kan säga som så att han kommer ha en förmodligen en stor roll hos oss och det hoppas vi på. Och vi är jätteglada och jättetacksamma att Andreas väljer att spela för oss inför den här säsongen 2021. Och som sagt, välkommen Andreas. Tjena alla gojsare. Andreas Arnapp här, Mörrums senaste nyförvärv på backsidan. Jag är 24 år gammal, kommer ursprungligen från Nybro men har tagit min hockeykarriär via hockeygymnasiet i Oskarshamn. Sen har jag spelat 4 år i Nybro på seniornivå och nu senast så har jag spelat 2 år i Tyringe. Jag har valt att spela i Mörrum för nästa säsong för att jag blev uppringd av Martin och vi hade ett superbra samtal. Därför åkte jag till Mörrum och hälsade på. Kollade på gödsarinken och det nya tillbygget som görs. Och det tror jag kommer inbjudas fantastiska träningsmöjligheter både för seniortruppen och även för barn och ungdomar i Mörrum Hockey. Vi pratade om säsongen som kommer och jag blev erbjuden en stor roll. Lite samma roll skulle jag säga själv som jag har haft i Tyringe. Men nu känns det som att det blir någonstans ett snäpp högre nivåmässigt. Och det ska bli skitroligt. Jag gillar att ta stort ansvar och spela mycket. Jag har spelat 6 år i Division 1 redan. Jag kommer gå in på mitt 7:e. Och känner att jag ändå samlar på mig en del rutin under de här åren. Och därför så givetvis så vill jag med hjälpa till med de här unga killarna som kommer till Mörrum och som har varit där innan. Och om det är någon mer som kommer skriva på i ett senare skede så vill jag givetvis vara med och stötta dem och bidra med det jag kan så att vi får ut max av alla spelare. Jag tycker även att Mörrum hade ett bra lag förra året. Tyvärr så lyckades de väl inte riktigt ta sig så långt som de hade hoppats och förväntat sig med lite turbulens runt omkring. Men det är många av de bra spelarna som är kvar och det ska bli skitskoj att få spela i Mörrum tillsammans med dem och se vad vi kan uppnå i år. Om man kollar på isen så är jag en tvåvägsback skulle jag säga som egentligen är ganska duktig i de flesta delarna av spelet. Men jag tycker det är absolut roligast att spela offensivt och där har jag väl mitt kontor lite på blå linjen offensivt där jag kan hitta bra spel och jag kan kasta in puckar på mål och skapa farliga situationer. Jag är en duktig skridskåkare med bra fart, slår bra passningar. Mina förväntningar på säsongen som kommer är givetvis att vi ska
vinna så mycket hockeymatcher som möjligt. I division 1 finns bara ett streck att jaga innan jul. Och det är Allettan-strecket. Och det är fullt rimligt. Och det är det vi ska jaga efter, tycker jag. Så där ligger mitt fokus just nu. Och det är fantastiskt kul att ha gjort klart med Mörmin för nästa säsong. Så ha en så skön vår och sommar som ni kan i coronakaoset. Och så hoppas vi att vi ses i augusti. Ha det gott!